sommar, inte av titeln att döma, men det var faktiskt höst hit då för Mandala. Vi släpper det. Nu har vi lämnat Töckfors och kommer alldeles strax åka in i Norge. Och därifrån har vi väl kanske 4 timmar kvar till dagens mål som är Rjukan. Jag vet inte ens om det uttalar det. Som jag tror det heter. Och där så ska vi ta Gaustatoppen imorgon. Men det kommer bli en tältnatt där någonstans i närheten. Idag har vi tagit ett stopp strax väster om Kongsberg för att köra ett första pass. Då har vi kommit fram till den här resans första tältcamp. Och jag tror det kommer bli ett av de finare. Det är väl i foten av Gaustatoppen. Men ändå uppe på Karlfjäll. Så vi har väldigt bra utsikt ner över dalen här. Men ja, klockan är nästan 10. Den här dagen har dragit ut väldigt mycket på tiden. Saker och ting har tagit längre tid än vi tänkte. Så klockan är strax 10 och vi ska fortfarande käka lite middag, packa in våra grejer. Men snart blir det läggdags, så imorgon då blir det en topptur och ett långpass helt enkelt. Första i en rad. Så det blir här upp till Gaustatoppen och sen en fin runda. Jag har provat på det här med att sova i tält i fjällen för första gången och jag sov förvånansvärt bra ändå. Då har vi kommit till parkeringen där dagens pass utgår ifrån och det är redan rätt mycket folk här omkring. Så antagligen ganska populärt ställe att springa och vandra på. Men dagens runda kommer bli ungefär 24 kilometer, så vi satsar väl mot att springa lite över 3 timmar idag.
själva. Då har vi precis tagit ett litet dopp i en sjö här med en strand. Träningspasset blev ju lite längre än vi hade tänkt idag igen. Det blev ju lite över 4 timmar och 25 kilometer tror jag. Så det var ganska tufft. Fint upp på toppen men ganska väldigt stenigt på baksidan, så det var inte så kul. Vi får hoppas att det blir en lite roligare tur imorgon. Men nu ska vi käka lite, sen åker vi vidare mot Trolltungen. Efter många om och men har vi ju till slut kommit fram och satt upp tältet. Vi hade väldigt tur. Vi åkte upp till liksom starten på Trolltunga segmentet eller stigen som vi skulle springa i igår och tänkte här man borde kunna sätta upp tält någonstans. Men det gick ju inte. Så vi frågade till slut, eller Albin frågade någon som hade en liten pizzeria här, om de hade några tips på vad man kunde tälta. Och till slut fick vi tälta här på, vi tältar helt enkelt på hennes tomt här precis bredvid parkeringen som alla andra som ska gå upp till Trolltunga står på. Så rätt sjukt ställe, och vi fick det billigare än parkeringen kostade också. Så det är riktigt nice. Vi ska försöka komma i säng ganska tidigt och försöka komma ut imorgon väldigt mycket tidigare än idag. Idag kom vi ut vid 10, men vi ska väl försöka komma ut kanske vid 8:30 imorgon. Så hela dagen inte försvinner. Men nu käkar vi lite middag som är lite Alpro soja, lite juice. Lite frukt blev det idag. Vi hade inte tid med att stanna på restaurang. Men imorgon blir det lunch på det här stället som hon äger, som vi fick bo på hennes tomt. Så det kommer bli trevligt.